Sparpodden denna vecka gästas av Peter Benson från Affärsvärlden. Vi pratar buy-and-hold-portfölj, vi ger lite uppföljning på deras köprekommendationer. Är det något vettigt att ha? Och hör och häpna, Peter Benson mjuknar kring bitcoin. Det här är ett avsnitt du inte vill missa. Vi tar och lyfter blicken och kollar in i nästa börsår. Nu kör vi igång. Välkomna tillbaka, Sparpodden. Och jag säger välkommen tillbaka, Peter Benson. Tack, Alexander. Vilken betoning! Ja. Så är Det Det känns som att du är glad och pigg. Ja, man håller masken så gott det går. Vi ja, okay. spelar ju in det här i julstressen inför ja. allting. Men du håller masken ganska väl. Ja. Jag håller masken ganska väl och Det finns lite uns av glädje bakom den glada masken också. ska jag säga. Ja, okej. Okay. Men det är bara en uns. Det är, bara lite. Ja, det är som vanligt en blandning. och Det här året har ju varit en ganska stor blandning av Högt och lågt och, och mörkt och ljust, kan man väl säga. <laughs> du har ju tagit över Affärsvärlden. Ja. Det har ju ändå ju varit i, in making över en längre tid, som jag förstår det. förstår men det är ju ändå det här året. som jag har tagit över. Precis. Den firma som jag drev tidigare, som då hette Plus, Vi tog över Affärsvärlden i mars 2020 Vi lanserade en ny sajt i april-maj. Det känns redan som det gått har gått ungefär åtta år, men det har bara gått <laughs> ungefär åtta månader med ja, den här okej. nya då liksom setupen. Ja. Men det är superkul och fascinerande. och underbart. Eh, samtidigt som det har varit ett rätt eh, tumultartat år både för oss och för alla andra, liksom. med ja. corona och konjunktur. Och jag bara blickade tillbaka här. Kommer du ihåg den här det oljekriget som var mitt under corona med så här Iran och Saudiarabien? Och, alltså det var ju helt otroligt. Det har helt glömt bort nu var ett krig. Det var, jag minns ju liksom att man Ja men den gick ju ner på minus och och, och ja, ja, då skulle ja, ju ja. liksom de skulle trycka till iranierna. Just det, Saudi-Iran har ju alltid bråkat lite. Ja. Och sen då för det har ju varit det var väl förra året eller om det var för förra när det var de här inte missilerna men drönarna ja, ja, som exakt. var på Ja. Eh ja. ja. uh, och sen är väl lite efter det där ja. ja. Men det har hänt så mycket grejer i år som man liksom har hunnit glömma bort. Också den här uppträppningen mellan USA och Iran. Mm. Det här var ju kanske januari, februari. Jag tror att det var under... Ja, det var... Strax innan coronan ja, det kanske vill det var... jag minnas att det var ja. i alla fall. Eller det skvälpade väl över lite ja. säkert. Ja. Men, men den var ju lite allvarlig, kom jag ihåg. Den kände mm. man ju att det här skulle kunna braka ut i någonting mm. annat. Nej, men Det känns som det här året. har det... Va, va, tar man alla, de här, alla nyheter som har hänt det här året så skulle det räcka för nästan ett decennium. Det ja. är min feeling. Yep. Eh, och det har varit mycket grejer med Kina och det är USA och det är Iran och det är börsen och det är corona och, och, och en enormt mycket konjunkturtumult eh, och centralbanker och, och bolagsnyheter och liksom allting. Yep. Att intens, ett intensivt år. Men har du hunnit eh, liksom, hänga med på börsen och, och liksom, slappna av lite sånt också? Jag förstår att det är mycket operativt? Alltså, oss emellan, Alex, du lovar att inte berätta för någon, så kan jag berätta att jag har haft lite svårt att hänga med. <laughs> ja. <laughs> men jag gör mitt bästa. Och sen ja. har jag ju väldigt, väldigt duktiga kollegor. Så, att, så att ja. De håller fanan högt, kan jag säga. Ja, men det är skönt. Och jag läser vad de skriver. Och det kommer jag en bra bit på. Och det gör jag också. Jag, jag gillar affärsvärlden jättemycket. Jag får ju hem papperstidningen. Jag, jag gillar ändå att mm, läsa Härligt. Uh, ja, jag läste den faktiskt innan ni tog över. Det är fortfarande lika bra journalistik. Så det har du inte förstört någonting. Nej, tack. Uh, men det som jag gillar ännu mer nu är ju aktieanalyserna. Det är den kanske jag kanske tycker är lite roligare. Men även uh, reportagen, innehållen och allt sånt är ju fantastiska. Ja, nej, men det, det finns en hel del. Och, uh, och många bra aktieanalyser kommer ni med. Mm. Hur har det gått med dem? förresten? Ni gör ju lite uppföljningar. Sådär. Ja, Vi är ganska nitiska med det. Här med uppföljningar. Vi, vi tror ju att det är superviktigt ja. med all typ av verksamhet här i världen att, att man måste liksom följa upp och, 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 och se hur det gick, liksom, om man vill förbättra sig. Och, är rätt, ja. Det, det här blir lite skryt nu. Då, så att, spoiler alert. Det, det har gått rätt bra. Vi följer upp. Ett år efter att vi publicerat ett råd så följer vi upp det rådet. Antingen till dagens datum, då 12 månader senare eller om det är så att vi ändrat rådet under resans gång. Så att när vi nu summerar... Nu är det slut på 2020. Eller liksom, så nu, det, vi, det jag nu pratar om egentligen är rådet 2019, som då liksom har liksom så att säga löpt ut 2020. Mm. Så att de, år som, de, de råd som har fyllt ett år, liksom som, som, som är gamla nog att utvärdera. För man kan inte utvärdera... En aktieaffär på en dag. Liksom, eller men varför just tolv månader? Då? Det är väl en avvägning mellan... Det är var att vara långsiktig men, men det, blir för, det blir för konstigt att utvärdera på tio Nej, men, år. Liksom. jag kanske inte hänger kvar på tio år, eller ja, man hoppas ju att några hänger kvar på tio år, Men det är svårt att utvärdera. Någonting ja, på tio år. Det, det, ett år känns bara som en lagom... Liksom då, då, då är det inte någon diskussion om att det skulle vara någon slags liksom, affärsvärden effekt i kursen. Eh, har man haft en tes så har verkligheten hunnit bevisa den tesen lite grann, i varje fall sann eller falsk. Det har hunnit hända lite grann. Det har hunnit komma fyra kvartalsrapporter. Det är en ganska lagom ja, tidpunkt. Ja, ja. Sen så, jag menar, i folks portföljer, om man äger en aktie, så kan man ju äga den liksom i, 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 i tre timmar, eller tre månader eller tre år. Liksom. Ja. Men, men ett år tycker vi är ganska lagom. Hur har köprekommendationerna gått då? Ja, men det har gått ganska bra. Våra köpråd har haft en avkastning på 23 procent. Och, det, är det senaste 12 månaders ja, Exakt. Genomsnittet. Liksom. Ja, det, det är genomsnittet. Och det är 16 bättre än index. Ja. Så det är ganska bra. Och säljråden är 5 sämre än index, vilket då också är bra. Så att ja, just alltså, ja. De aktier som vi har satt sälj på har gått 5 sämre än index. Ja. Och det här, är ju då, det här blir lite knöligt att tänka på, det här, för att det här är ju det här är inte ett... ett det här är ju olika. Tol... Det här är olika... Alltså index har ju, har ju rört sig väldigt mycket, men, men det här är så att säga korrekt eh, eh, korrekt mätta indexperioder per råd. Då, så att säga. För att det, det var ju skillnad om vi satte ett råd på botten av eh, någon temporär liten börskrasch eller, eller när det gått upp mycket. Men, men... Ja, men ni mäter egentligen från, om ni gav ett råd 12 maj 2019 så mäter ni från 12 maj till 12 maj 2020? Exakt. Och så, och, så mäter och, och gick vi mot index och hur gick den aktien? Exakt, exakt, exakt. Och då är snittet är 60% bättre än index för köpråden. Eh, och ett annat sätt att mäta det är hur många. Och sen brukar vi också se om det har blivit rätt eller fel. Det vill säga, har det gått? Har det här givit en, en positiv avkastning? Ja. Eh, eh, absolut. Om man summerar den absoluta avkastningen och den relativa avkastningen kan man säga så här. Har det blivit rätt eller fel? Och då är 60 har blivit rätt, vilket är ganska bra med tanke på att vi har skrivit 400–500 analyser. Ja. Så vi är rätt nöjda med det. Ja, det får man ändå vara. Hur, hur du Avvakta. För jag, om jag ska vara helt ärlig, Det är ofta de jag tycker är lite mer Tråkiga. roliga. Nej, roliga. Jaha, roliga. För ibland är ni lite för eh, konservativa. Ja. Då, då kan man ju fundera lite så här själv. Ja, men... Här får jag estimaten som ja. Affärsvärlden tar ut. Just det. Tror jag de är lite för lågt satta. Ja. Kan det finnas ytterligare potential? Just det, just det. Nej, men, eh, Går avvakta råden bättre eller sämre? Nu måste jag rätta dig lite här Alex. Vi har inget som heter avvakta för att vi vet inte vad det betyder riktigt. Utan vi kallar det för neutral. neutral okay, ja. För att avvakta är liksom om jag har aktien ska jag kvar den, om jag inte har den ska jag inte ha alltså den. Ja, okay. ja, strunt samma. Neutral. Eh, det är 4% bättre än index. Så att även neutralråden okay. har gått lite bättre än index. Men inte man... lika bra som köp nu? Nej. Och då ska man veta att, att vår, vår vanligaste grundhypotes när vi plockar upp ett bolag är ju att vi har en förhoppning såklart. Så här. Oh, hoppas det här är ett jättebra köpråd. Ja. Så att vi... I, i, I snitt så plockar vi upp fler bolag som vi tror ska vara köpråd. Vi letar ju köp... Ja. råd hela tiden. Det är det man vill ha. Liksom. Men sen är ni ganska duktiga på att kommentera aktuella bolag. Händer det någonting? Ja. Scandic ger ju en rekommendation. Ja, eller? Och, och sen så är det ju väldigt ofta som vi kanske har satt ett köp och sen så ändrar vi oss efter ett tag för att har gått upp eller att det händer någonting. Och då den, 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 den rådförändringen blir ju att man tar ner från köp till neutral. Ah, okay. ja. Så, så där, det blir ganska många säga, neutral i, i registret. Ja. Och man håller på liksom och, och sätter i först köp och sen ändrar man till neutral eller, eller säljer och till neutral. Eller så. Neutral blir liksom, ja, det är ju helt enkelt som en bilväxel. Det är neutral läget. Ja, <laughs> <Aha>. ja. <laughs> så är det. <laughs> ja, men jag, jag kan tycka att de är lite roliga ibland. Bara för att se hur ni resonerar och sen så får jag fundera själv. Ibland känner vi att vi är lite fega att vi borde liksom... Att, att neutral kan tyckas vara lite som ett tråkigt råd. Å andra sidan så... så, så är det ju viktigt att man är ärlig med vad man själv känner och känner man så här att det här var väldigt svårt. Jag har ingen stark uppfattning. Då är det ju ärligare av oss att säga neutral än att låtsas om att det här är något fantastiskt köp. Liksom. Ja, ja, men det är väl bra. Hur går liksom analysarbetet till? Ni har ju många analytiker som sitter och skriver som skriver själva. Men hur mycket bollar man med varandra? Hur mycket färgar man varandra? Ja, men det är, ju, är ju en bra fråga som inte har något jättebra svar. Men, ja, men sanningen du går i... inte in och säger att nah, det här är alldeles för optimistiskt? Nej, men, men vi, har, vi har en... en... En liten eh, peer review som det heter på svenska. Alltså, en lit, alltså <laughs> när en analys är nästan klar, ja. då brukar vi liksom snurra runt den på mejlen och flera personer läser den och man diskuterar. Är inte det här lite försiktigt? Är inte det här lite aggressivt? Det här skulle jag vilja veta lite mer om. Det här förstod jag inte riktigt. Och där vi liksom raffinerar slutprodukten något och ibland, kanske 10 av gångerna, så mynnar det där ut i att man liksom ändrar ståndpunkt. Okay. Så att, så att, men oftast inte, för att oftast är det så att den som har skrivit analysen har ju bäst koll och har ju också förhoppningsvis ett gott omdöme. Ja. <laughs> <laughs> och låter sig inte övertalas av eh, amatörmässiga kommentarer från sådana som mig. Nej. <laughs> eh, men, men, men det förekommer I absolut. Upp, det är ganska ofta att, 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 att det blir det är väldigt ofta det blir några små förändringar, mer förtydliganden, ytterligare fakta. Så där. Men, men säg en gång av tio att vi ändrar ståndpunkt. Ja, ja. Att man liksom, någon tillför ett nytt perspektiv. Borde man inte tänka så här? Påminner inte det här ganska mycket om den här situationen? Eh, och, och Personligen kan jag tycka att den, den där processen gör slutresultatet ganska mycket bättre. Ja. Eh, tror jag men, men det är ju eh, alla som håller på med investeringar vet ju att det finns ju inte bara en sanning, utan det är ju rätt svårt. Liksom. Det tenderar att vara så. Det tenderar att vara så ja. och det är det som är kul också? Det är det. Sen är det också frustrerande ibland. Mm. Ja, Kanske ett sånt här år. Det är ju en kanske bra påminnelse lite så här när man ska summera året. Hur Det är ibland frustrerande när marknaden bara vänder. Mm. Och ja, Det här allmänna sentimentet var en tydlig riktning. Ja. Superpessimistisk ja. under tidig vår, och nu bara superoptimistisk. Ja. Och ett, ett exempel på det här... Jag bara ta ett exempel från vårt år. så höll vi på att runt som alla gjorde med sina aktier under corona när det var som jobbigast, liksom april-maj. där. Och då tror jag Vi köpte platser vid något tillfälle. Vi tänkte att ja, den här ser väldigt billig ut. vi köper platser liksom. Och Sen gick den aktien ganska bra. och Sen började jag nöja över det här med kontorsdöden. och Det här kommer bli himla dåligt. och så. Och så. Då lyckades jag nog övertala min kollega Daniel att, att man kanske skulle ge upp den här platsen för det skulle bli ett stort tema det här med kontorstöd. Och då sålde vi den. Eh, och jag fick ju helt rätt för det blev mycket diskussion om det här med kontorstöd. Men aktien har bara fortsatt upp. Så, så att det var ju apropå det här med att, att, att det är svårt och ja. <laughs> Man kan ha rätt men ändå fel. Exakt. Man kan ha både rätt och fel eh, i, lager, i olika lager kan man säga. Yep. Ni har ju en eh, Sherwill portfölj den här Buy and Hold, vet jag. Just det. Den är lite rolig att följa, för där slänger ni ju in alla era köprekommendationer. Ja, den är rätt och sen speciell. så bara håller ni dem. Ja, Den här startade vi för, tror jag, två år sedan, eller möjligen, ja, två år sedan tror jag. Ja. Eh, och grejen är så här, det är en riktig depåsnordnät, vi visar upp den på Sherwill Varje gång vi sätter ett köpråd som är någorlunda, så att säga, eh, ja, nyktert, nytt, Okay. Då, då, då köper vi för tusen spänn i den här Buy and Hold-portföljen. Varannan vecka Så går vi igenom vad vi har skrivit. Och då har vi typiskt sett kanske skrivit tre, fyra nya köpråd. Då köper vi för tre, fyra nya aktier för tusen spänn styck. Och det här är nu, vill du gissa hur många har vi har? Uh, det måste ju vara 100 kanske? Ja, 140 tror jag. Någonting sånt där oh. så Det är inte klokt <laughs> Det är inte klokt och Upprinnelsen till det här är att det finns en idé om att man ska ha en buy-and-hold-strategi. Sen har vi också haft en känsla av att vi ofta är ganska bra på att hitta aktier som är liksom billiga och bra att köpa, men att vi ofta säljer dem lite för tidigt. Mm. Och tänker vi okay, men vad händer om vi bara struntar i att sälja? Då startar vi den här buy-and-hold portföljen som en slags experimentverkstad och Den har gått väldigt, <låder> väldigt bra nu till slut. Den gick rätt dåligt i början, men nu är den upp 80 och 30 i år. Vilket är rätt bra vilket oh. rätt I år, då när börsen jämförs, är ju typ 10 kanske. Typ 10 och, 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 och Vi köper då med en, typiskt sett då, en veckas fördröjning från publicering. Så det finns liksom, vi är verkligen i baksätet kontra liksom våra prenumeranter som får analyserna först. Och vi har en helt mekanisk syn på det här. Vi bara köper för tusen spänn. Vi säljer aldrig om det inte är så att bolaget blir uppköpt och lämnar vi in det. Eller om vi vänder till sälj. Men det gör vi ganska sällan. Mm. Vi skriver väldigt få säljråd och då är det oftast i bolag som vi tidigare inte haft köp på om du Nej. Förstår vad jag menar. Nej. Ja, men det skulle kunna ske och då kommer det försvinna. Ja, men vi har sålt några få, ett fåtal aktier, men de, de flesta ligger bara... Ja, men då skulle vi först haft köp och sen satt sälja möjligen, möjligen ja. någonting sånt där. Men det är nog lite, det är ju snyggt att 30 är upp. Det säger ju någonting, för Det blir ju en indexportfölj, nästan fast en index där du har plockat ut de bästa russin kakan. Och ja jag, sen tror, lika viktar det. ja, jag tror nyckeln är att... Eh, att eh, vi, har, vi har ju undvikit massa dåliga saker. Ja. Eh, och Sen så låter man de här bra grejerna, så här Evolution Gaming, och Cinch och, och eh, plaid och Stillfront och Invisio och sådana här som en gång var småbolag, de ju bara rulla på där liksom. Mm. Och har många hundra procents uppgång. Ja. Eh, medans man då, om man skulle ha en lite mer aktiv syn på saker och ting så skulle man kanske sålt av värderingsskäl för länge sen. Liksom, och varit nöjd med de första 50 procenten eller någonting. Ja. Eh, så så det, det är en liten intressant eh, observation. Det kanske är lite deprimerande för för oss som tycker det är kul att vara aktiva. <laughs> att man bara ska köpa och behålla. Visst ska man bara köpa och behålla bra saker, men ändå. Ja, men lite så. Jag, tr jag tror ju att det finns ju alltid... 140 har vi ju ganska många om man nu skulle hålla koll, koll på det själv. Och allting sånt. Så allting Det finns så mycket man skulle kunna trimma där, men jag tror också att man kan lära sig mycket av det. Att. Framförallt försöka plocka ut de bättre bolagen om man nu vill ha en väldigt, väldigt bred portfölj. Där har man ju uppenbarligen någonting att tjäna på. Mm. Och sen den här långsiktigheten. Det är mm. väl framför allt det då att mm. man tenderar att sälja vinnarna. Man tenderar att skala ner där det har gått bra. Ofta har det gått bra av en anledning mm. och den anledningen fortsätter ofta. Ja, och sen så en, en annan grej som är vanlig. Det är det här att när någonting går dåligt så, så sitter man och kollar på det en gång till. Vad var det som hände här? Och sen kanske man landar i att det här ska nog... Eh, jag dubblar upp. Ja. Och, och så köper man mer i det här dåliga och så säljer man det som var bra och såna här saker. Så, att, så att den här är ju helt... Eh, eh, det vi köper bygger ju på våra då väldigt eh, eh, så att säga jag menar, normala, fundamentala, liksom våra skrivna analyser. Som ju, det är väldigt mycket människa bakom det. Men, men det är ju helt automatiserat. Eh, eh, kriterierna för vad som går in i den här Bionhole-portföljen och inte är ju i sin tur då helt eh, automatiserat. Ja. Eh, men det, det, för jag är inne på lite här, aktier är svårt. Mm. Att, och sen då att analysera aktier det är ju att liksom förstå bolaget mm. bakom. och Det är svårt, men det är det ni lägger tid på. Det jag tror väldigt många investerare mig inklusive, lägger alldeles för lite tid på är att förstå så här marknadspsykologin och sentiment och momentum. Jag pratar inte teknisk analys nu, när man försöker liksom tajma trender. och bottnar och så där. Utan bara den här... Eh, avkastning är ju inte bara bolaget. Det är inte bara hur bolaget rör sig, utan Nej. det är ju slutändan hur aktien rör sig. Mm. Och Aktien rör sig både hur bolaget rör sig och hur mm. sentimentet i marknaden. Köper många, fortsätter de att köpa, byggs det ett köptryck och aktien mm. stiger. Mm. Ibland är det rationellt, ibland är det inte. rationellt. Mm. Nej, men, det, det... men det är en del av avkastningen. Den får man aldrig glömma. Och aldrig En sån här då lång, långsiktig portfölj som inte säljer, då, mm. av bara mekaniska anledning. Vi säljer inte, kommer ju nyttjas av den där när marknadssentimentet slår över. till positivt. Som driver på kurserna? Ja, kanske. Ja precis. Och menar, tar man de här som har gått bäst i början portföljen eller på börsen i stort då är det ju ganska mycket sådana här som har gjort en sån här då sentimentsförändring. Att du liksom... Cinch har gått från att vara något lite bespottat sms-företag till, till att vara jättehett. Evolution har gått från liksom någon slags halvlåg... Eh, värdering till en jättehög värdering och så vidare. Liksom. Ja. Plejd har gått från att vara ett litet skutt småbolag som ingen brydde sig om till att liksom anses väldigt hett. Liksom. Eh, och de här Stillfront var från lite så här ifrågasatt serieförvärvare till en hyllad, hyllad spelbolag med, med förvärvsagenda och sådär. Eh, och det är man ju med på då såklart. Ja. Eh. Nu är det ett år vi utvärderas, vi får väl se över längre tid också. Men det finns ju ändå någonting där. 80% på två år. Du väl, så att... Ja, två år. Eller är det tre år? Kanske till och med något sånt. Ja, men I varje fall 30 senaste år, nu i år. Alltså 2020 har det in Det här. Då. Vilket är rätt bra, med tanke på att vi inte har lagt något extra arbete på det. Jag det, för det. Ja. Men sen vet jag att ni har ju en annan portfölj också. AV-portföljen. Den får man ju som prenumerant. Den brukar ni uppdatera lite om i tidningen. Och, uh, där har ni ju era liksom, best picks. Ja, och det är en mer traditionell liksom, modellportfölj där vi då har ett dussintal aktier av de som vi tycker är uh, yeah, man, det bästa för stunden. Uh, so, uh, affärsvärlden kallar vi den, eller AFV-portföljen eller bara portföljen. Uh, uh, och den hade lite en liten tuff start på året. Vi, hade, uh, vi, låg, vi låg ett antal procent efter på botten av coronaraset där. Mm. Men det har gått ganska mycket bättre sen dess. Så nu är vi, när vi spelar in det här så är vi på plus 21 procent och index är väl runt då, plus 10. Då kanske. Ja. Så det är helt okej okay, tycker jag. Eh, och Då har vi ändå haft ganska mycket kassa. Eh, Aktivt valt att ha mycket kassa, för ni har lite kassa hela tiden. Vet jag. Ja, ja, lite har man ju alltid. Så att säga. Men, men, ja, men den har varit uppe i så här 30 procent och till och med mer om man räknar in att vi tidvis har haft en del sån här preferensaktier eller D-aktier som är av typ kassakaraktär. Men det är en intressant reflektion att de har gått så dåligt i år. De, här preferensaktierna och de har ju visat sig vara... Eh, inte några trygga parkeringsplatser, utan det är ju en av de få... Ja, det var aktierisk aktierisk där. Ja, det var riktig aktierisk där. Det var inte som räntesparande. Liksom. Nej. Det var ni var väl ganska varse om, för då, men, men det var utdelningsspelet... som ni var lite... Jo, lite, men man, det, det är lite man, man snackar ju alltid om så här, ja det är, ju risk och det är risk, och och det det är är risk risk, men man kanske inte tror att det är så mycket. Alltså man, man, nej, nej. Nej, det är bara man känner in på skinnet på ett annat sätt när, när en sån där preferensaktie som man tänker sig som ganska stabil, eh, ändå faller då med 20 eller någonting sånt där. Ja. Men vi, vi kan ju snacka om några av bolagen mm. där, se, se hur mycket du, du är, är påläst om dem. Men... Ja, största innehavet det är väl norska mjukvarubolaget eh, Sesam? Precis, Sesam. Eh, eh, Ganska nytt. Det är väl nytt typ börsen i år? Ja, exakt. Eh, eh, Norge har ju en sån här småbolagsbörs som heter Mercur som har gjort ett antal noteringar. Eh, och Lekaste. vi har kikat på... Vad nu är det väl Euronext eh, någonting... Eh. Eh, det kanske det är. Ja. Men, men det men... är Mercur Market. Ja, Mercur är deras motsvarighet till, till First North eller Spotlight kan man säga. Eh, och, så de, de har gjort ett antal noteringar och, och, ganz, och, och, och flera av dem har haft den här uh, it och eh, någon slags hälsa, alltså vårdinriktning. Ja. Eh, så att Sesam är ett sånt här bolag eh, som min kollega Björn Rudell analyserade. Eh, bara lite snabbt. Där. Det har ju verkligen varit många noteringar i Norge på ja. just den här Mer merkurmarken. Ah. Alltså mång, många i år. Ovanligt mycket, känns det nästan som. Ja. Man försöker bygga den här lite mjukvarutech hub marknaden känns det som. Ja, och några av dem har ju någon slags Sverige-koppling också. Så att, så att, och sen har, jag är inte någon expert på det här, men de har någon modell som påminner lite om såna här direktnoteringar som vi har haft i USA, alltså som Spotify gjorde och så. Ah, okay. där, de, där de bygger en bok av investerare mer eller mindre utanför börsen och sen så bara slå på handen. De, de, ja. de har en, en, och sen en, väldigt, en väldigt, liten, väldigt litet erbjudande i själva IPO. Liksom. Ja. Eh, och såna här som Tinnfonder och, och alltså Armfelt och de, här, de, de har varit väldigt aktiva där. Även många andra svenska fondbolag har varit väldigt aktiva i den här Mercur IPO. Eh. De har byggt mycket på att garanterna är tunga namn. Ja. Ja, precis. Du har tekniskt tagare som tar, tar en massa och sen så är det bara en liten smatt som, som, som sätts på då många händer. Yep. Och det har varit ganska lyckosamt. Jag har inte någon närmare förklaring till Nej, det vad som intressant. är så bra eller varför det har blivit så bra. Men, inte men, jag heller. Bara en intressant observation. Ja, vad de försöker det det. bygga i Norge. Men eh, jag, jag tror en, en faktor är att det är ganska tunna informations... Eh, Krav, typen. Ja, ja, väldigt tunna. Eh, så att, Oj, oro, Oroväckande tunna. Ja, eh, fast då kan man säga att då, då är deras upplägg... Nu pratar jag lite om sånt jag inte begriper då, för jag har inte <laughs> studerat det här närmare. Men, men, men eh, om du tar TIN-fonder då. Liksom, ja. Det är ju professionella investerare. Mm. Eh, de, de ska ju veta bättre än att slava bort pengarna på någonting som, som, som inte håller måttet. Ja. Så att, så att, eh, det är verkligen för vuxna människor som får själva ta som vet vad de håller på med. Eh, så att den, här, den stora kapitalanskaffningen görs ju kanske med, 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 utan ett tjockt och tjusigt prospekt men det är ändå då väldigt kunniga personer som tar ställning till det. Ja. Ja. Jag tror det är sättet man liksom har kommit runt det där. Men, men det verkar vara ganska... Ja, men för to be fair, Det finns ju en del prospekt som är 200–300 sidor långa som man inte förstår hälften av. Ja, ja, för ja. Ja, ja, i Sverige, alltså 90 av det som är ja. ett prospekt är ju ganska ointressant eller mest ja. till för någon slags eh, box-ticking-ändamål. <laughs> eh, liksom. ja. <laughs> ehm... Men det är en balansgång där. Ja. Nej, men var jag var har hört det. några sådana här stories som... Liksom, man får knappt reda på om det finns någon skuld eller inte i bolaget. Och en balansräkning kommer nästa vecka. och lite sådär. Oj, det, är det är ganska... Lite cowboyartat. Men det verkar funka. Men det här som då... Ja. Är... <laughs> vi håller oss till bolaget. för det kanske vi vet någonting om. någonting Ja, det är tveksamt. Ja. Jag, jag kan inte se sån speciellt väl. men, men vi, vi kikar på det här när det väl, när det väl hade noterats. i och med att det då knappt var en publik, en, en, ett publikt erbjudande i samband med IPO, utan eh, vi tittade på det efter och tyckte att det såg intressant och billigt ut jämfört med eh, jämförelseobjekt egentligen och, så, och det har blivit ganska bra. Sen har vi faktiskt två andra norska bolag i, i Affärsvärlden-portföljen. Eh, det är som till exempel S-Banken som var gamla Skandiabanken som har alltså en, en bolån eh, business i Norge som är väldigt digitaliserad och väldigt uppskattad bland kunderna. Mm. Så att De ligger högst på sådana här eh, nödkundindex och sådana här saker och det är digitaliserat och effektivt. Så de har haft en väldigt fin tillväxt eh, historiskt. Management äger mycket aktier. Altor tror jag är inne som, som stora ägare och det var en väldigt låg värdering under i våras. Jag tänker mig eh, SBAB. Som tjänst, fast inte liksom statligt ägda. Då, men Digital nischbank. Ja, ja, men tänk, tänk, ett, tänk ett SBAB i en Nordnet eller Avanza-kostym. Okay. Det vill säga digitalt och framåt och växande. Ja. Men med en sån här stabil produkt. Eh, och den kunde, den valde, Det var så här P7 periodvis i våras. Då. Mm. Eh, så den, den har vi plockat in och den, den, den är kul. Och sen vårt tredje norska bolag är lite vildare. Det är TGS Nopec som är ett sånt här seismik, geofysik tjänsteföretag som riktar sig mot oljeindustrin. Så det här... Men Vad innebär det? Seismik? Ja, du. Jag kan inte riktigt svara på det. <laughs> Nej, men... men det låter fascinerande. Nej, men när, du, när du ska leta olja, Alexander, ah, okay, okay. så måste du göra... Då gör man olika såna geofysiska undersökningar av marken för att gissa sig till om det finns olja under marken. Aha. Och Då finns det olika teknologier. Det finns seismik och det finns någonting annat. och Det finns någonting tredje. Och de här TGS Nopec har fem olika såna här teknologier, tror jag att det är för eh, sådana här geotekniska undersökningar av marken. Om det finns olja under, var det finns den, hur är jorden och hur ska man borra och hej och Jag kan inte det här naturligtvis. Men de har på med det här länge och de har ett, ett, liksom ett bibliotek av, eh, av undersökningar av markområden. och Det här biblioteket är en, en, en väldigt värdefull tillgång. Så att när de har gjort en undersökning av om ett område då, då har de en bra kunskap om det här som de sen kan sälja en gång till och en gång till och en gång till. Men är inte oljesektorn superosexig? Va? Vad är det du säger? Ja. <laughs> Nej, men Det här är ju väldigt contrarian. Ja, det är det. Eh, och vi tyckte att det var lite kul. Den är liksom på tioårslägsta. Vi uppfattar det som ett kvalitetsbolag. Men det bygger naturligtvis på... Det är ett värdecase. Det finns någonting i bolaget. Ja, och Det bygger på att vi ska fortsätta hålla på med olja i några decennier till. Liksom. Ja. Och det är väl... Det, juryn är väl ute där. Vi vet inte riktigt det. Så det är inte en Greta-investering. riktigt. Nej, men någon olja kanske vi kommer vara kvar. Men det, finns inte, det är inte tillväxten där som lockar, utan det är underliggande värdet. som man just nu får till Nej, men, alltså, För TG så finns det en enorm tillväxt från där de är idag. För Nu är ju omsättningen otroligt nedpressad av att prospekteringsverksamhet ligger ju, är ju på en väldigt låg nivå eftersom oljepriset är lågt. och av massa olika skäl som vi känner till. Men skulle liksom prospektering normaliseras eller dras sig igång igen då kommer ju det bli ett enormt lyft för dem. Ja. Det är hypotesen. Det är ett av de lite mindre casen i portföljen. Vill jag minnas eller? Ja, nu, vi har, det är ganska jämn fördelning på allting. Okay. Men det, det är några procent. liksom. Ja. Um, Även Loomis är ju lite... känns det som. Vet jag ligger i portföljen och är lite contrarian. Ja, det finns så finns... har de väl lite digitala tjänster, men det är, det är kontanthantering. som är. Ja, det är svårt att komma runt att det är kontanthantering. Uh, hur mycket man vill lyfta fram <laughs> någonting annat. <Ja. laughs> um, och den är inte heller supersexig. <laughs> Nej, det är den inte. Uh, vi tror väl att... Det kan finnas en verklighet någon gång i framtiden då man, då man värderar det här som en, som, en, som en serieförvärvare. För det finns en förvärvsagenda här. Det är också så att det är ganska vanligt att man ser att, att branscher som är på sakta nedgång, att man kan få upp lönsamheten ganska ordentligt där. Så att, ja. Och sen så är det låg värdering. Så att, så att, men, men, det är... men på tal om serieförvärvare, mm. har inte det eh... Det, det, det kommer ju lite till och från. Känns det. Vissa mm. år liksom, är det många som gillar att det är mycket förvärv och vissa år så ratar man det. Där. Nu känns det ju som att superförvärvandet, eller förvärvsbolag är ju jätteheta. Ja, fruktansvärt hett. Och får en ganska hög multipel. ja men Så fort man har någon trovärdighet i det här så, så, så sticker ju aktien. Liksom. Och det, det, det kan ju gälla alla möjliga branscher. Det gäller ju liksom allt alltifrån spelbolag, som är ganska komplex verksamhet, till att köpa ganska enkel verksamhet som någon sån här elektrikerfirma eller någonting sånt där. Ja. Eh, och, och, ja, men vi, är ju, vi är inte sämre människor än att vi vill haka på det där. Så vi har en del sådana bolag. Eh, de här Sesam har en sån agenda. Eh, green Landscaping. Just det Tina har vi har som varit ganska bra. Tydlig förvärvsagenda. Gjorde nyemission, tog in pengar. Kändes lite jobbigt då men nu har det liksom tickat på med massa förvärv sedan dess. Så att, det var nog helt rätt liksom. Men, men Vad är din erfarenhet med här förvärvsbolag? För att Det är ju inte alltid att förvärv leder till synergier, övervärden liksom som man gärna vill lockas med. Att De får köpa billigt mm. och sen så plötsligt har en högre multipel. Ja, men det, det är... Det är lite svart bälte i, i, i företagsbyggande att hålla på med förvärv. Och är man duktig så kan, så kan man skapa enorma värden. Men det är också ganska mycket möjligheter att klanta till det. Så jag, jag har läst några studier som säger att serieförvärv över tid inte är värdeskapande. Och det är ju inte riktigt det vi ser på börsen nu. Utan nu hyllas ju det här nästan ja. alltid. Men, men det är det som vanligt. från Sverige då, för att det, finns... nej, det här var nog Harvard Business Review tror jag. Ja. Så Det var en amerikansk studie. Den hade några år på nacken, men, men uh, uh, den, den stämmer säkert. Ja. Jag tror det finns ett inslag av att uh, vi hör talas om de som är framgångsrika och vi hör inte så mycket talas om de som kör i diket. Det ligger nog väldigt mycket i det. Man, ja. man liksom... hör Indutrade, man hör Adtech, ja, man hör Lagerkrans. Ja. Det är liksom vi, vi känner till Zlatan, men vi känner inte till de tusen personer som inte ja. blev professionella fotbollsspelare. Liksom. Nej. Ingen jämförelse i övrigt. Uh, men, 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 uh, men så här... Zlatan uh, är ju jätteduktig, och tror det är jätteduktig. Man vill ju gärna hitta de här som, som kommer lyckas med det. Men, men jag börjar nog bli lite för gammal för att gå på det där varje gång. Jag, kan, jag blir lite, uh, lite svårt att... Det ligger någonting i det. för Du säger också Zlatan istället för Ja Zlatan. Ah, <laughs> jag tar inte Zlatan. Jag tror han heter Zlatan. Jag, alltså, jag säger det i alla fall. Mm. En generationsfråga. En generationsfråga <laughs> förmodligen. Ja. Vad har ni mer för spännande i portföljen? Har ni någonting som sticker ut? Eh, vad är liksom strategin? <här> det finns inte så mycket strategi. Utan, utan vi, vi, dels är det stockpicking. Vi ska gilla varje enskild aktie. Men det finns naturligtvis också ett, ett portföljtänk. Liksom. Så vi har ganska mycket medicinteknik vi har haft de senaste åren. Vi har haft, till och från, har vi har haft... Så här, Ja, men de flesta av de här liksom bra medicinteknikbolagen vi har haft till och från. Nu har vi till exempel C-rad, vi har tidigare haft Bull. vi har tidigare haft CellaVision tror jag. De... Ja, CellaVision har ni vet du. Ja, det har vi ja. fortfarande. Exakt, ja. precis. just det. Eh, och Den tyckte vi var nere en liten svacka här. Så att, så att vi köper dem ofta när de är lite hatade. Liksom, eller hatade kanske inte är, men, men lit, inte när de är som mest då. ja. ja. Men den här ger ni ju en uppdatering på. Man kan ju följa den i tidningen man kan följa ja, på hemsidan. Exakt. Äh. Äh, när vi, var med, vi har Millicom apropå saker som, har, ja, just det. Äh, som många har förlorat pengar på. Men den har ni prickat ganska väl i botten. Jag kom ja. minns i våras när ni gjorde en analys på det. Ja, den, har, den, den är tror jag upp 50 sen vi köpte den. Så, att, så att den har varit väldigt bra för oss. Men, men, men det är ju typ typiskt sånt här värdecase. Liksom. Ja. Ähm, så att, så att det, det, det är väl en ganska vanlig... Ofta har vi i botten så ska det finnas någon slags idé om att det här är, är billigt och inte har så här jättemycket fallhöjd. Det är en ganska vanlig tes hos ja. oss. Någon typ, av, jag menar, någon typ av värdeinvestering ligger i botten, men det är ju som att säga... Så, det säger ju alla så att säga. Ja. Men, men vi försöker. Jag tror att du nästan alltid hittar det hos ja. oss också. Okay. Ja. Jag vet ju att ni är mer, ni är mer stockpickers än liksom allokeringsexperter. Ja. Så att, Ni sitter ju inte på kammaren här nu och funderar. Hur ska börsåret 2021 bli? Ska vi upp eller ner, Ska vi stå still eller sidledes? Men resonerar ni? Börjar ni bygga lite resonemang och sånt kring det? Eller? Det, är det, är, mer, det, det är ärliga svaret är att vi tar nog en vecka sända ganska mycket. Ja. Nu har vi ovanligt lite kassa för att vara oss. Ehm. Men det är inte så himla mycket baktanke kring det. Utan det har väl dykt upp lite grejer som vi har gillat. och, och, och sådär. Uh, vi, men vi är nog kvar där vi har varit de senaste åren. Att Vi å ena sidan har värderingar och liksom en slags börsklimat som känns lite stretchat. Men sen så börjar man tänka på den här TINA-människan. Det finns ju inte så mycket annat att göra. P 15, p 20 kanske inte är så farligt för börsen Nej. när du inte får någonting någon annanstans. Och, och en lärdom från det här coronaåret, jag tror att det är en ganska osund lärdom, men jag tror att en lärdom som världen har gjort är ju att eh, mamma, eh, mamma Jay Powell eller mamma Stefan Ingves kommer ju komma springande och plåstra om så fort det händer någonting. Liksom. Mm. Köpa dippen funkar? Ja, det, det tyvärr. Alltså, jag tror att det varför ja, det är det tyvärr? Därför att det är inte sunt. Det är sunt. Nu har du inga barn, Alexander, men det är inte så man uppfostrar barn. Det är inte rimligt att det inte går att förlora pengar. Alltså, finansmarknaden måste tåla nedgångar. Liksom. Ja. Det, det är en slags ängslighet i systemet om vi inte klarar av att höja räntan från 0%. procent. Det är liksom inte friskt. Jag förstår ju det också. Men, men det man som, som investerare då lite mer så här, taktiskt ändå tar till sig är ju så här att okej, okay, nu hade vi liksom coronakrisen, det värsta som har hänt kanske på hundra år eller liksom åtminstone sedan 30-talet. Och det händer som en chock och det händer snabbt och vi får liksom nedstängning av samhället. Man tänker att det här är ju helt fruktansvärt och då kommer centralbankerna springande och de lyckas få fart på alltihopa igen. Mm. Ehm. Så att, liksom, det är nästan svårt att sätta ord på vad det ska hända som de inte kommer kunna sätta fart på nästa gång. Men Varför köper du inte bitcoin, då? Ja, Nej. det kanske jag ska göra. Då. Jag, vet inte. jag vet inte. Jag är Nej. för gammal för det också. <laughs> har du köpt bitcoin? <laughs> ja, men, okay. uh, vår studiokille han, han är ju fullt frälst bitcoin-fanatiker. Okay. Jag har ju en hedge där. Det alldeles för jobbigt om det gick för bra för honom. Okej, du har det. Så jag måste ju ha en liten position bara för att liksom hänga med. Jag fira lite. med Filip när han, ja. Äh, ja. när han cashar in. När han in. Ja. Så att det, är, det är lite därför. Ja. Sen är det, det är ju, det ju väldigt fascinerande. För att det, det, så här, jag kan absolut inte begripa varför priset på bitcoin går upp eller ner. Nej. Och jag, det är ingen som kan det heller. Jag har, hade en bitcoin-fanatiker här i podden bara för några veckor sedan. Just det, vem var det? Var det den här Ludvig eller uh, nej? Nej, uh, Kristoffer heter han. Ja, uh, ja. okej. Okay. Jobbar med bitcoin. Snurrar bitcoin i hans huvud hela ja, tiden. Ja. Ja, men Bitcoin är fascinerande. Jag hörde någon, någon, han någon... beskrev sig själv som en bitcoin-pundare. Att det, var liksom, okay. det, det, ja, just... det är det enda som funkar i hans värld. Det det han, ja. han var fullt öppen med det. där. Just det. Men jag, jag tror att det ligger något i det. där och någon beskriver det som att det är den mest postmoderna tillgången. Det vill säga att det, är en till, alltså det postmoderna liksom, det är lite vad vi säger att det är. Ja. Så att bitcoin är ju precis vad du själv väljer att kalla det för. Är du så här negativ och tror att centralbanken ska förstöra hela världen och vi måste allihopa skaffa oss bunkrar för bruna bönor och sånt här. Om man är någon prepper-människa, då kan man äga bitcoin. Ja. Är man techno-utopist och tror att världen ska bli fantastisk och vi ska snart ha flygande bilar och åka till Mars, då kan man också ha bitcoin. Så att man liksom, vad man än har för stor syn på världen så, så, så kan det passa med lite bitcoin. Men inte om man är en värdeinvesterare som tycker att... Äh, nej, jag har inte kommit dit riktigt än. Nej. Jag har inte kommit hit riktigt än. Men, men det, det är, det det är intressant att, att, att du kan vara en stjärnögd techno-utopist och äga bitcoin eller du kan vara en supernegativ prepper som tror att vi ska tillbaks till stenåldern mm. och då kan du också köpa bitcoin. Ja. Uh, det... Och så kan du vara en spekulant och du kan vara många olika saker. Liksom. Det finns ju någonting där och, och det är väldigt populärt nu och det tycks ju komma i lite vågor. Mm. Det blir jättepopulärt och sen så imploderar priset. Mm. Uh, ingen vet någonting om framtiden och om man nu är nyfiken på det där så får man väl vara det och så får man göra det med en måtta. Mm. Mm. Det är spännande och, och ja. det, det finns många Jättesmarta människor som jag respekterar jättemycket som, som, som tar det där på allvar. Jag, jag kan för lite om det. Eh, det är ju liksom enkelt och billigt att vara kritisk. Och Jag har väl varit det förut, så jag kan hoppa över vad vara det var nu. Jag <laughs> känns som att du mjuknar lite i bitcoinfrågan ändå. Det är kul att se. Nu när den är, uppåt 20, är den uppåt 20 000 nu, eller? Jag tror att den här, nu när vi sitter och spelar in, så har den gjort det. Den, den har liksom i år stuckit 200 procent. Ja, men det, då är man då är inte lika kaxig. Det är inte lika lätt att vara negativistisk mot det när det går bra. Jag tror att eh, ingen av oss förstår det. Ganska många förstår inte det. och det får man ju vara lite ärlig med. Och sen är det några som förstår det, absolut. Liksom kod och tekniken bakom. Men, men det är fortfarande inte helt självklart vilken monetär funktion det ska fylla. Jag tycker det, jag det bästa man kan säga om det är att en positiv grej är att en, en, en tillgångsklass som har funnits i tio år och gått upp och ner och liksom haft stor handel och mycket intresse... Att den inte liksom dör är i sig ett tecken på att det finns något livskraftigt i det. Något äkta, något sant. Liksom. Att då har man bevisat att det finns en livskraft i det här. Hade det varit ett pyramidspel så hade det inte liksom, eh, fått fart igen. Ja. Efter att jag kraschat. Men det här har liksom kraschat och fått fart igen nu 3 4 5 gånger. Säkert. Om det räcker. Jag kan inte räkna. Eh, men, men det negativa tycker jag är att nu har det här funnits i 10 år plus. Va? Ja, 2009. Ja. Eh, och det finns fortfarande ingen riktigt bra use-case. Alltså det, det är fortfarande inte så att... Jag har inte sett den här... Uh, eh, du kan köpa kaffe för det. Liksom. Den här applikationen där du liksom använder bitcoin till någonting vettigt. Och Det snackas en massa om att folk som bor i Venezuela kan smuggla ut pengar. Och sånt där. Men det måste ju vara en randföreteelse. Ja, eller så är det där vi kanske inte ser det. Jo, här, det, är det. här i västvärlden är det i alla fall inte så mycket användning av det. Ja, Men det kan liksom inte bli en av världens stora tillgångar eh, att smuggla ut pengar från liksom två, tre så här failed states. Nej, det kan det inte vara. Det, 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 liksom, det räcker inte för att göra det här till en stor tillgång. Liksom. Nej. Nej, då, då får det vara det som är. Liksom. Ja, då, det, det, det kan vara jättebra, liksom, fantastiskt. Men, men det kan inte bli en ny bärande tillgångsklass eh, som handlar om att hjälpa människor i Nordkorea att smuggla ut pengar. Nej, nej. För, för det är inte en stor marknad, kort sagt. Nej. Det kan man hålla emot. Det. Men, men vi kanske slirar iväg här, Alex, till områden som bort. jag inte har en susning om. Nej, och inte jag heller. Men det är lite kul att vara i de eh, territorierna ibland. Eller hur? En, en annan grej som du kanske har en susning om. eller inte har en susning om. Va, Vad tror du? Vad går börsen upp eller ner nästa år? Jag säger pass på det. Är det så? Ja. Jag säger 10 upp. då. För det, är, du säger 10 upp. det är vad den brukar göra. Ja, 7–9 brukar ja. folk säga. Nej men den är också jättesvår. Ja, man får väl ha med sig att det är momentum just nu, det är en mm. optimism. Vi får se hur länge den varar. Mm. Saker kan slå ganska fort. Mm. Min bästa gissning är ju att det kommer att vara ett mindre händelserikt år än 2020. Ja. Och det är väl ganska troligt för att vi kommer får inte att... slås av pandemier i alla fall kommande decennier av. Inte på samma sätt. Jag tänker inte bli lika överraskad eller fint drabbas. Nej, ja, vi kan ju drabbas av dem. Vi vill inte ja. lika överraskade. nej, är inte nej, lika nej så är det förmodligen åtgärder. Nej, nej, finansmarknaden de tog ju till sig det här på liksom tre månader. Eller två månader, hur man nu ska se på det. Men, men eh, vi som människor är lite segare än finansmarknaderna. Alltså, vi, vi är fortfarande lite chockade. Men, men eh, börschocken gick ju rätt snabbt att liksom komma över. Men med, med benägen hjälp då av centralbankirer och politiker. Eh, nej, men jag har ju någon slags tes att det här året är det längsta året i mitt liv och i allas vårt liv. Att det här är ett år där det liksom har komprimerats ihop. 5-10 eh, års ja, och, och eh, världshistoria och allting. Liksom. Ja. Att, jättestora såna här stora trender som vi har haft har tagit ett, ett jättekliv framåt eh, under det här året. Digitalisering, eh, jättekliv. Eh, konflikt Kina-USA, jättekliv framåt. Att man liksom försöker se om sina, sina vad heter det, leverantörskedjor och bygga liksom någon slags äh, äh, buffertar och säkerhetslager. och liksom, äh, avglobalisering. Det är inte en avglobalisering, men det är att man liksom tar ett steg tillbaka från den här just-in-time-globaliseringen. Mm. Det, det är ett jätteskifte skulle jag säga. Att man liksom tänker lite mera på vad händer om Kina stänger ner eller vad händer om USA stänger ner. eller liksom Lite mer säkerhetstänkande. Har man börjat tänka så? Ja, det tror jag absolut. Ja. absolut. Jag menar, det är bara att se så här, hur vi nu pratar om Huawei till exempel. Det, ja, okay. du vet, det, nu är det en självklarhet. Att man, ja. för, för tre år sedan så... så, så så togs ju inte Det på, Det hotet togs ju inte på allvar. Alltså det är en självklarhet att man ska kunna manövrera bort dem för att det finns kinesiskt inflytande? Och... Ja, det är en självklarhet att se det som en, som en, att det finns en säkerhetsproblematik. Ja. Eh, och Det är en självklarhet att tänka att eh, vi kanske måste ta höjd för att vi eh, inte får leveranser under fyra veckor här nu. Ja. av någon anledning. Eller vi måste ta höjd för en knasig eh, eh, pandemi. Eller, alltså det, vi, jag bara tänker att Företag är rationella och det är billigt fortfarande att producera utomlands. kan liksom, Staten kanske är, slår om lite. och gör nej, men Det, det ett kommer ett inte vara en sån här total backning av saker och ting. men, men att, att um, ja, men En annan, annan sån här det, som inte direkt hänger ihop med corona jag, liksom, att det här känns ju också ju som året och det här med hållbarhet och, och klimatomställning. och så där. Det är ju liksom en det enormt jag också. Ja. Vad, vilket tryck det har blivit på det på ett år. Alltså. Yep. Eller på ett par år. Men, liksom, men, det, ja, men det är nu eh, liksom, det blir allmänt accepterat och allmänt eh, ja. liksom, förväntat och efterfrågat. Ja, och om och, och, och man bara ser den här liksom, omställningen till elbilar och... och, och, och e, e, liksom de, de här frågorna har blivit enormt stora. Jag tror de, de har blivit mycket större än vad man trodde vare sig man är så att säga jätteoråd eller inte över klimatfrågan. Eh, så har det här blivit mycket större än vad man om man kunde hoppas på eller tro. Yep. Det, det är nog en spaning som är bra att ha med sig som investerat. Där kommer vi säkert få se lite multiplexpansion, att Det är fler, mer flöden som vill in i... Ja. Vi, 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 har, vi, har, vi, har, vi har väl delvis redan sett det, tror jag. Men, det Men jag tror att det kommer fortsätta. Ja, det är ju... helt klart så att de som inte lyckas profilera sig eh, rätt i den här världen kommer ju få betala ett pris för det yep. i termer av lägre värdering. Så det är kanske är därför vi har köpt de här TGS inte. men Värderingen kommer ju komma ner, säger du. Ska Ni köpa dem sen? Ni får månadsspara in. dem no, ja, ja, det där kan man diskutera, vad som är rätt och fel. Eh... Ja, ESG-trenden ja, har pågått länge, men nu tycks det vara något form av skifte i den allmänna acceptansen efter efterfrågan kring ESG-investeringar. Ja, jag tycker... En, en, det, det är intressant när när Scania, Volvo eh, och alla de andra stora lastvagnstillverkarna i Europa går ut och säger så här. Vi vill ha hårdare miljökrav. Eh, vi tänker gå över helt och hållet till eh, eh, bort från eh, bensin och diesel. Det, det finns liksom nästan inga fickor av, av eh, motstånd kvar om vi säger så. Nej. Eh, och man ser ju också det nu, och, nu. är det svårt att... Och, säga att, att, att utsläppsminskningar 2020 är representativa för det har ju en konjunkturell inverkan såklart. Men, men eh, eh, det finns ju massa data på att liksom, priset för förnybar energi går ner hela tiden. Mm. Eh, och eh, ja, men, liksom, systemet levererar ju... Det här marknadssystemet som vi har här i världen levererar ju liksom bättre och bättre produkter och bättre och bättre lösningar hela tiden. Och det, det verkar snarare accelerera nu på liksom, det här Ja. Hållbar energi och clean ja. tech. Ja. Säkert. Buzzwords vi kommer att höra mer av. Ja, och det är, jag skulle säga att det har gått från buzzwords till att liksom nu, nu, nu händer det överallt och det är inte bara snack. Liksom. Ja. Det är ganska spännande. Det är det. Det, för det, är, det finns ju mycket optimism i det, så ja. det är det som är lite ja. härligt. Ja, och det är kul. Och jag menar, även sådana här liksom mörka krafter som Kinas regering och sånt där är ju helt bakom det här. Liksom. De är ganska pådrivande. Ja. Vilket är intressant. De De är, är mycket, mer pådrivande, mycket mer pådrivande än USA, till exempel. Ja. Uh, vilket du säger en del. Det gör det. Ja. Du, uh, det, blir, det blir ett spännande år att följa. Och bara På tal om Kina, mm. när du öppnar upp den dörren. Alltså, det är ju det land som kommer att ha en tillväxt det här året. 2020? Ja, eller 2021. 2020. Nej, 2020. 2020 ja. Ja, 2021 också, rimligtvis. Ja, ja men då, då jag hoppas jag att de inte längre är det enda landet som växer då. Nej, det får vi verkligen hoppas. <laughs> men, men, men vilka liksom kliv framåt de tar. Ja, nej, det är helt otroligt. Jag hörde apropå eh, olja och Kina och sådär så, där, så eh, har jag snöat in lite på Taiwan på sistone. Att eh, det finns en syn då att Taiwan är det nya Mellanöstern. Det är liksom den, den geopolitiskt viktigaste regionen i världen nu för att det är i, bryt, det är liksom i skiljelinjen i, liksom, i, i, i skiljelinjen mellan den här konflikten mellan USA och Kina. Eh, Kina vill låta Taiwan, USA skyddar Taiwan och dessutom så sitter de i teknikens framkant vad det gäller liksom, eh, eh, halvledare och... och alltså, eh, om data är den nya oljan så är Taiwan lite grann som den nya Saudiarabien. Ah. Ja, men för där sitter ja. det här TSMC och ett antal sådana här bolag som är liksom den absoluta framkanten när det gäller att göra liksom de modernaste och bästa eh, elektroniska komponenter. halvledarna. Liksom. Eh, och, och det är några av de få sakerna då som Kina har problem med nu när, när USA liksom skruvar åt kranarna. Nästan allting kan ju Kina göra lika bra eller bättre än USA numera. Men det där är en av de få sakerna där de, där de har problem. Mm. Och det är inte så att USA själva behärskar den här tekniken till fullo. Intel, som är USAs stora flaggskepp, de är ju på efterkälken. Liksom. Utan det är taiwaneserna som ligger, som ligger längst fram. Ja. Och vad är din spaning? Då? Kommer det att vara fortsatt ökad konfliktområde där? Ja, men Håll koll på Taiwan, det skulle ja. jag säga. Det är <laughs> min spaning. Och det, och det, det, är liksom, det där är ett tema som kommer att bli större, ja. tror jag. Ja, det är en, en intressant observation. Mm. Varför snör du in dig på Taiwan? Nej, men därför att jag tror att det är... en... en... Tid över att läsa? Det är en, ja, men jag tror att det kommer vara någonting vi, vi, vi pratar om de kommande åren. Ja. Eh, och, eh, det är högt på Kinas agenda, det borde vara högt på USAs agenda eh, och jag tror att det borde vara högt på vår agenda också. Ja. Eh, för att det är... Eh, skulle de leveranskedjorna störas så kommer det påminna om när leveranskedjan av olja stördes på 70 80-talet. Det är sånt som liksom märks. Ah, för vi har mobiler, vi har datorer, vi har smart. Ja, vi är ju helt beroende things. av det och skulle någon... Det, det är naturligtvis inte samma sak som olja, men för det, det, det är en helt annan liksom, eh, typ av insatsvara. Men, eh, men det har den samma liksom, geostrategiska jag säga, betydelsen liksom, för, för våra samhällen. Att, att det här är... är Produkter vi bara måste ha för att få vardagen att funka. Liksom. Ja. Och, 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 och darrar det till, det till eh, någonstans så, så kommer vi liksom höra mer av det. Liksom. Mm. Så, att, så att om det var så här oljekris på 70-talet för att eh, man störtade shan i Iran så, så, så kan det... Vi ska inte längre fundera så mycket på vad som händer i Mellanöstern. Tror jag. Nej. Det, kan, det kan vi kanske fundera på av andra skäl, flyktingströmmar och såna här saker. Men, men det är inte... Liksom, eh, men ol, oljan det? är inte lika viktig för världsekonomin längre. Däremot är, är data och information och allting som, som, som följer av det, mm. är liksom det det som är centralt. Det är en intressant spaning. Vi får se. Vi får se. Vi får ta följa upp det här. Taiwanpodden. Taiwanpodden. Gör en lång special. Vi kanske ja. får resa dit. Ja, det vore kul. När man väl får resa igen. Ja, Om vi verkligen. någonsin får resa. Det kommer vi få. Ja, det kommer vi nog få. Ja, absolut. <laughs> det är skönt att 2020 är över och 2021 är mer än välkommet. Verkligen. Peter, kul som alltid att ha med dig här i Det Detsamma Alexander. Kul att vara här. Jag önskar dig all avkastning och lycka till på det nya året 2021. Du med. Tack. Och till er lyssnare så vet ni att vi hörs igen nästa onsdag. Ciao!